Hej vänner och välkomna igen till vår andakt den här kvällen. En fantastisk dag, midsommardagen. Och vilken midsommarhelg vi har haft, varmt och skönt. Och du har säkert firat den på olika sätt, även om vi har den här midsommaraftonen varit begränsade i vårt umgänge. Men vi har säkert om möjligt kunnat gjort det bästa utav det. Kanske du har suttit ensam men ändå kopplat upp dig på olika sätt och varit med i olika sammanhang. Eller kanske det har varit en ensamhetens kväll. Men där du har funnits har också Gud varit dig nära. Den här dagen, midsommardagen, är ju en fantastisk dag som riktar våra blickar emot skapelsens under och verk. Vi får känna liksom fläkten av naturens vidunderliga krafter då, nu när jag, där jag sitter, skiner solen så vackert och så intensivt. Paulus nämner i Kolosserbrevet att han i sin förkunnelse är en del och vill vara en förmedlare av detta oerhörda. Och han säger så här i ett av verserna i Kolosserbrevet 1, det kapitlet eller det brev som vi har följt några kvällar. Han säger så här: ni som förut var främmande för Gud och på grund av ert sinnelag och era onda gärningar hans fiender, också er har han nu försonat med sig genom att Kristus dog i sin fysiska kropp. Han ska låta er stå inför sig heliga, fläckfria och oklanderliga, om ni bara håller fast vid er tro, väl grundade i den, och inte låta någonting rubba det hopp i det glada budskapet som ni har hört och som förkunnas för allt skapat under himlen, vars tjänare jag, Paulus, har blivit. Han vill vara en del och han vill förkunna detta oerhörda som skapelsen förkunnar om Guds storhet. Och vi har berört det vid några tillfällen, att allt är ju skapat i och genom honom. Och han är sammanfattningen, Kristus, av allt det skapat. Visst är det förunderligt att finnas mitt i denna vackra värld. Mitt i den oro som vi befinner oss i, så får vi ändå finnas mitt i det skapade. Där det livet bara sjuder och det växer och det gror, det grönskar. Och du hör lite kluckande av vattnet. Och det är varmt och skönt och kastar sig i vattnet också den här tiden. Nog skulle man kunna utbrista, precis som David gör i en av sina psalmer, när han skriver i psalm 8: när jag ser din himmel, dina fingrars verk, vad är då en människa att du tänker på henne, eller en människoson, att du låter dig ta vård om honom. Ja, visst är det för underligt. Vi är involverade och inlivade i denna fantastiska gudskapelse. Och jag vill också i den vår andakt den här kvällen dela en text ifrån Psaltaren som finns också med som föreslagen text för dagen. Och det är psalm 104. Och jag läser, lyssna gärna. Herre min Gud, du är hög och stor. Du är klädd i majestät och prakt. Han sväper sig i ljus som en klänad, som en tältduk har han spänt upp himlen. Över vattnet har han timrat sina salar, målen är hans vagnar, och han rider på vindarnas vingar. Han gör vindarna till sina budbärare, eldslågor till sina tjänare. Han har lagt en grund för jorden så att den aldrig kan rubbas. Du breder ut djupet som en klänad över den, och vattnet stod över bergstopparna. De flydde med din tillrättavisning, med ditt dunder tog de tillflykten. Bergen reser sig och dalarna fick vatten, den plats du bestämt åt dem. Du satte en gräns för dem, och de ska aldrig mer översvämma jorden. Du lät källorna springa fram i dalarna. De välde fram mellan bergen. De ger djuren vatten att dricka. Där släcks vildsåsarna sin törst. Vid dem bygger himlarnas fåglar sina bon.
och låter sina sånger höras från trädens grenar. Du sänder regn från dina salar över bergen och jorden mättas med dina goda gåvor. Och jorden mättas med dina goda gåvor. Och det är med den tillförsikten som också vi den här kvällen får sammanfatta dagen med ett stort tack för att också vi får leva i din skapelse. Njuta av dina goda gåvor. Ta till oss allt det fantastiska som vi har omkring oss. Även om vi vet att jorden just nu våndas över allt som händer. Men du finns också och vill vara den kraft som vi så väl behöver för att kunna leva och verka och kunna fungera fullt ut. Låt oss be tillsammans. Jesus, jag tackar dig för din nåd och din stora kärlek till oss. Tack för att ingen av oss står utanför din omsorg, utan vi är alla inneslutna i den. Tack för dagen och dagarna som du har gett oss den här midsommaren. För värmen och solen, för möjligheten att mötas på avstånd men ändå finnas nära. Och du har varit mitt i vår gemenskap. Tack för du är med i vår värld som just nu våndas över allt som händer och sker. Tack för vi vet att det finns ingen som står utanför din omsorg. Var med dem som vårdar och dem som vårdas. Var med dem som har bett om vår förbön. Och du vet om vi har alla på våra bönelister. Vi lägger dem i dina goda händer. Och vi tackar dig för att du finns nära där vi söker dig finns nu. Och så överlämnar vi oss själva. Du vet vårt hjärtas djupaste längtan efter att se och uppleva mer av vem du är i din storhet. Och tack för vi får i denna skapelse som vi är omslutna av upptäcka storheten av vem du är. Du är mångfaldig färgad i röster och i sånger och i läten. Där finns du och du talar så gott till oss. Tack Herre, att du hör vår bön. Och så får vi också tillsammans be den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himlen så och på jorden. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som oss skyldiga är. Herre, så tackar vi dig för den bönen i all sin enkelhet får vara också en styrka för oss att leva dig nära. Och så tackar vi dig för att vi också får ta emot din välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och han ger dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Så önskar jag dig allt gott och Guds rika välsignelse över kvällen och natten. Och om Gud ger oss en ny dag så tackar vi dig för att vi också får vara med att leva med den. Amen. Tack för att du har varit med. Stuff.